Vittusrum med Jan Gräsberg, det är åklagaren som börjar fråga. Ja, tack så mycket. Jag tänkte att du först kunde presentera dig själv lite kort, din bakgrund som läkare, ja, så att vi får en bild av det där. Mm. Ja, Jan heter jag, har jobbat kliniskt som läkare i 21 år. Tjänstgör som distriktsläkare i Skinnskatteberg i norra länsdelen. En del i uppdraget är att ibland så tjänstgör jag någonting som kallas för mobil familjeläkare. Och då det är en verksamhet som är i tjänst under jourtid. Och huvuduppdraget för mobil familjeläkare är att möta äldre och mer sjuka jourtid. Men ett uppdrag som vi har också jourtid är att konstatera dödsfall på avlidna personer inom Region Västmanland. Ja, och det var ju den egenskapen du var den här, vid det här tillfället har jag förstått. Ja, just det. Mm. Du, när det gäller just specifikt drunkningsolyckor med omkomna människor, vad har du för erfarenhet på det området? Inte många alls. Jag har varit med om tre stycken kanske. Okej. Har du någon särskild utbildning så att säga i den delen när det gäller iakttaget som man kan göra som relevanta vid drunkning? Inte mer än andra allmänläkare. Jag är ju inte rättsmedicinare. Så. Nej, okej. Okay. Ja. Jag skulle säga att jag är ganska van att jag har varit på väldigt många olika dödsfall. Alltifrån självmord till naturliga dödsfall till olyckor. Mm, mm. Men då vill jag att du själv berättar om det här uppdraget du fick och dina iakttagelser. Du har ju lämnat uppgifter i ett polisförhör och det är ju motsvarande uppgifter som är intressant här också. Så om du själv lämnar en egen berättelse då? Ja, jag var ju i tjänst där och så fick vi ju ett samtal på, det här är ju nästan 2 år sedan nu då. Det var ju augusti alltså då 2015. Så fick vi ett samtal från polis eller om det var från ambulans då gällande ett dödsfall, en drunkningsolycka i Arboga. Vi var ju i Västerås och vi fick en adress och det var en bit att åka så att vi gav oss dit och det är jag och en undersköterska som åker ut på de här uppdragen då. Det var inte sådär helt enkelt att hitta dit, men till slut så kom vi i alla fall fram till en mindre stuga som låg kanske 300 meter från en sjö då som visade sig vara Hjälmaren. Och det var ju på morgonen det här. Jag kommer inte exakt ihåg tidpunkten när vi kom. Men det stod en polisbil där och det var också nere vid, längre ner vid sjön så stod det också en vit buss då från rättsmedicin i Uppsala. Så att de hade ju väntat på oss. De hade ju varit där ett tag uppenbarligen. Du var det för personal från rättsmedicin? Alltså de skulle hämta. Nej, det var en ren transport. Det var en transport, ja. Ja, just det. Ja. Så det var inga rättsmedicinare ifrån. Nej. Utan det, så att min roll när jag kommer dit då, det är ju polisen är ju redan inkopplad. Min roll som jouravande läkare, det är ju att konstatera att en person är avliden. Att identiteten är fastställd. Och i det här fallet så var det ju redan klart att jag skulle kryssa i rutan. Finns det skäl för polisanmälan? Ja, för det är en olycka. Är det det som är kriteriet? Är det att när det är en olycka så kryssar man i? Det finns ju flera olika kriterier för att man ska så att säga skäl för polisanmälan. Det kan ju vara obevittnad död hos ung person, olyckshändelse, misstanke om suicid, en omgivning som gör att man har misstanke kanske om en intoxikation eller brott. Min roll är ju inte att utreda brott eller misstänka brott, utan min roll är ju att konstatera det här är ett dödsfall där det finns skäl att koppla in polisen, ja eller nej, och sen är det ju upp till polisen då om jag kryssar ja, hur de går vidare.
Jo, men efteråt att du kryssar i en blankett där det står polisanmälan och grunden där att det är en olycka. Ja, i det här fallet en drunkningsolycka är ju naturligtvis en polisanmälan som måste utredas. Är det alltid så? Du kryssar alltid, eller som läkare som kommer på sån här... Som läkare som kommer på ett sånt uppdrag så är det en Ja, olyckshändelse får man okej. misstänka och då ska polisen kontaktas. Okej, ja. Ja, nej, men du kan väl fortsätta berätta. Var någonstans fanns den avlidne när du... Ja, men det var ju en bit ner till sjön. Så att jag och undersköterskan, vi pratade med poliserna, de visar oss ner mot sjön. Så vi promenerade ner och det ligger då en avliden man kanske 10 meter från strandkanten. Om han låg på någon bår eller någon plast eller någonting. Men han låg kanske 10 meter ifrån, han var ju liksom, han låg ju inte kvar i vattnet, han låg ju uppe på land. Låg han på rygg eller? Han låg på rygg. Och hade kläderna på sig. Och ja, hur ska jag uttrycka det? Han var liksom uppenbart avliden. Det var ju liksom en väldigt blek person. Det var ingen puls, det var ingen spontan andning. Han var kall. Det var en person som hade varit avliden ett antal timmar. Kan du göra någon bedömning i hur länge? Nej, det är som en... Det där ska man vara försiktig med. Men en person som har varit avliden i alla fall. Kanske någon som jag skulle ha gissat någonstans. Inte mer än ett dygn. 12 till 24 timmar kanske eller något sånt. Okej, men det är den bedömningen du kunde göra på platsen. Ja, inga så här synbara skador. Jag fick ett körkort av poliserna, eller om det var de som var från transporten från rättsmedicin, kunde konstatera utifrån det att det var rätt person. Och vi konstaterade att han är avliden. I det här fallet så är ju polisen redan inkopplad. Jag vet att det kommer att bli rättsmedicin, så att jag gör ingen undersökning i form av att jag klär av personen eller vänder på personen. Okej. Så vad du de iakttagelser så du gör det är liksom av framsidan sidan då där du helt enkelt är synligt för Ja, dig. ja. Skumbildning ifrån munnen. Nej, jag fick den frågan i förhöret och jag har ju faktiskt gjort en journalanteckning på det där och alltså det fanns inget sånt och jag funderar på, skulle jag ha noterat det? Ja, det skulle jag ha gjort. Ja, känner du till innebörden av att skumbildning? Alltså jag är inte rättsmedicinare, men att det hänger ihop med drunkning, det förstår jag ju, så att Ja. säga. Och skulle han ha en uttalad skumbildning, så jag kan säga att jag har ju aldrig sett det hos en. Och Nej. jag har ju, som jag sa, jag har kanske varit med om 3 drunkningsolyckor. Okej. Och inget annat specifikt som du vill peka på när det gäller den avlidne för övrigt, mer än det du har sagt? Nej. Nej. Gjorde du några observationer när det gäller platsen där han skulle ha anträffats? Vi gick ner till den där bryggan och gick ut på bryggan och tittade lite grann och men det var liksom, fick besked att det var någonstans där han hade hittats och man hade så här bärgat kroppen. Kunde du ge bilda en uppfattning om djupet på platsen? Ja, alltså det var ju grumligt vatten och det var väl inte så att jag uppfattade att det var väldigt djupt. Jag är ganska sjövan själv och fiskar väldigt mycket och sådär. Så att det var nog en ganska lång grund strand, men det var ju en brygga ut som gick ut kanske 5 meter. Var det någon som pekade ut den här platsen där kroppen skulle ha anträffats? Det var mer att de sa att man hade hittat honom där. Okej. Någonstans där. Och som jag sa, polisen var ju redan där och personal från Uppsala var också redan där. Ja.
Vilka personer pratar du med när du var där ute? Två poliser och tror jag någon ifrån... Ja, två poliser kan jag säga i alla fall. Var det manliga eller kvinnliga eller både och? Det var två kvinnliga poliser. Om jag minns fel. Med någon hund? Inte vad jag kommer ihåg. Nej. Lämnade de någon information av betydelse för dig? Ja, alltså de... Jag frågade väl ganska snabbt när jag varit där nere. För jag ville ju prata med... Fick ju klart för mig att hustrun var ju där. Ja. Och jag fick också ganska snabbt klart för mig att det fanns barn kvar. Mm. Jag har ju liksom... En del i det här är ju också att berätta. Försäkra sig att anhöriga och kolla hur är det med anhöriga i det här? Mm. Mm. Hur är det med barnen? Mm. Så att när jag hade varit där nere och vi hade fastställt identiteten, fyllt i dödsbeviset, ID-märkt och så lämnade jag över det här dödsbeviset till poliserna, då ville jag prata med anhöriga och checka barnen. Ja. Så då pratade jag med poliserna och då sa hon det att ja, de är uppe vid stugan. Okej. Okay. Och gick du dit och pratade? Ja, vi gick upp, jag, undersköterskan och jag tror att det var båda kvinnliga poliserna var där uppe också. Och så kom hustrun ut. Ifrån var? Hon kom ut ifrån huset eller om hon stod på trappen. Jag kommer inte riktigt ihåg. Jag tror hon kom ut från huset. Okej. Okay. Och barnen, såg du dem? Ja, de kom ut. Jag såg dem lite senare. Jag är ganska säker på att hon hade en väninna med sig också. Det var någon på besök, någon bekant. Någon annan. Om det var en granne eller någon. Okej. Ja. Tänkte du på åldern på den personen? Var du yngre eller äldre än... Alltså en... det var en äldre. En äldre, okej. Okay. Det var i alla fall en person till som... Jag kände så här att jag kommer inte ihåg om det var en släkting eller om det var någon bekant på något annat sätt. Och som var tillsammans med hustrun, det är Johanna Möller som vi pratade om här. Som i alla fall var på platsen. Mm, okej, okay. Pratade du någonting med henne? Ja, det var en diskussion om att hon skulle sätta sig i bilen och åka hem. Och jag kommer ihåg att jag sa att det här var olämpligt. Att hon skulle köra. Att den här väninnan skulle köra istället? Nej, men att mamman skulle ta barnen i bilen och åka hem. Och jag kommer inte ihåg, det skulle vara en ganska lång resa. Mm. Jag ville åka därifrån. Och jag sa att det är inte lämpligt att i den här situationen att du sätter dig själv och kör bil med två barn. Nej. Måste få hjälp med skjuts. Då måste kunna komma och hämta dig. Och vad sa hon då? När du påpekade det? Alltså jag gick ju fram och pratade med henne. En eller två poliser var med vid det samtalet. Och berättade att maken är död. Hon svarade på det. Och jag uppfattade henne som chockad. Hon var så att säga flack i kontakten. Det var liksom inga emotionella utbrott i form av som det kan vara. Då, utan hon var liksom... Jag uppfattade henne som chockad. Ja. Och jag uppfattade det som olämpligt att hon skulle sätta sig i en bil och åka en längre sträcka med sina barn. Mm. Vad sa hon om det då? När du påpekade det? Ja, det nådde liksom inte riktigt fram, tror jag. Nej. Och då pratade jag med den här väninnan. Mm. Var det du som framförde dödsbeskedet eller hade polisen gjort det förut? Ja, polisen hade nog sagt det förut. Men jag formellt så sa jag att jag beklagar, maken avliden. Ja, okej. Okay. Har du något ytterligare att berätta som gäller ditt samtal i iakttagelser gällande hustrun Johanna Möller? Jag sa ju det i förhöret också. Att jag tyckte att... kommer inte riktigt ihåg det där, men hon... Det pratades lite grann, jag pratade lite grann om kvällen innan. Mm. Och det var hon som tog upp det, eller var jag som tog upp det. Och då kom det i alla fall upp där att kring att det hade förekommit lite alkohol. Så att men det var liksom ingen känsla att jag
att det var någon jättestor fest eller något sånt. Men att det hade druckits lite alkohol eller att mannen skulle ha tagit några öl eller typ. Och att han på kvällen skulle ha stuckit ut för att fiska och lägga nät. Ja. Och jag tänkte att det var konstigt. Men jag tänkte ju inte att hon skulle, att det var något brott. Jag tänkte att det var en drunkningsolycka. Ja. Jag tänkte att det var en konstig förklaring. Och jag kommer ihåg att jag tänkte att det här var konstigt. Så jag undrar om de blev osams eller någonting. Ja, för tyckte du det var en konstig förklaring? Ja, men det är konstigt att sticka ut och lägga nät på en stor sjö sent på en kväll. Det gör man inte. Jag skulle aldrig göra det. Nej, det ska man göra då. Ja, men nät lägger man på eftermiddagen eller tidigt på kvällen och sällan själv. Ja. Nästan aldrig själv. Nej, ja, just det. För det är jättesvårt att lägga nät själv. Mm. Men det går. Mm. När du var nere vid bryggan där, kunde du göra någon iakttagelse om det fanns någon nät lagt? Var det någonting du tänkte på? Nej. Du tänkte inte på det eller såg du inte det? Nej, men jag tänkte inte på det, jag såg det inte heller. Nej, nej. Okay. Men för dig var det här en konstig omständighet som du reagerade på? Ja, alltså det var inte så att jag tänkte att på något vis att... Jag tänkte bara att det var... Ja. Det där verkar konstigt att man ska sticka ut själv och lägga nät sent på kväll. Mm. Och då drog du slutsatsen att man hade blivit osams? Nej, eller? Inte osams, men att det var liksom en konstig förklaring. Att ja, men jag sticker ut på sjön och lägger nät. Aha, okej. Okay. Ja. Ja, jag vet inte. Jag har aldrig lagt nät sent på kvällen och jag har aldrig lagt nät själv. Nej, du har ju uppenbarligen reagerat på den omständigheten. Du återkommer till den, tror jag, 3 gånger i ditt förhör. Att ja, du tyckte det här var en besynnerlig omständighet. Ja, det är för att jag fiskar själv då. Mm. Ja, när jag läser det här på sidan 104, en 10 rader ner i slutet på ett stycke, så stod det... Att när du fick den här uppgiften, det som då slog Jan var att de båda hade blivit osams. Nej, det var en fundering. Att jag tänkte att det var en förklaring att han skulle inte lägga att det hade hänt någonting. Så, men inte att hon skulle ha drängt honom. Nej, nej, och det har du ju inte sagt heller. Men vad som står antecknat här är att du skulle ha sagt att du fick en tanke. Eller att det var som slog Jan. Ja, då får du väl en tanke att de båda hade blivit osams. Ja, att det där med att sticka ut och lägga nät... Fick jag i alla fall en känsla av att det där stämmer inte. Nej. Alltså i min värld så lägger man inte nät sent på kvällen själv. Nej. Och du tyckte det var en märklig omständighet i varje fall? Ja, absolut. Mm. Men som sagt, det var inte min roll. Polisen var ju redan där. Ja. Det var liksom... Är det några andra iakttagelser här då när det gäller din kontakt med Johanna Möller eller något annat som du vill berätta här för oss? Nej, jag tyckte att hon... Det var liksom... Vad ska man säga? Hon var adekvat chockad. Mm, så har du uttryckt det. Det var... Och det var det som jag gjorde. Alltså det var min uppfattning om henne. Och det var det som jag tyckte var olämpligt, att hon skulle sätta sig som bilförare också. Mm. Gick du att föra fram den, eller tog hon till sig din synpunkt där då? Nej, alltså jag kommer inte ihåg den där anhöriga. Nej, jag uppfattade inte det. Utan jag var ganska noggrann med att säga till de andra runt omkring att ni måste hjälpa till i det här med en transport. Mm. Okej. Okay. Det är inte lämpligt att hon sätter sig och kör bil. Jag uppfattar inte att hon nådde, att hon kunde ta till sig det. Nej. Så du framförde det till polisen som fanns på platsen, att de skulle hjälpa till med att förmå henne att inte... Ja, vi hade en sån diskussion i alla fall, att vi måste hitta en lösning så att hon inte sätter sig i en bil som förare själv med barn. Mm. Ja, men jag tror jag stannar där, tack. Advokat Åhman. Ja, jag kan väl fråga bara, kommer du ihåg ungefär hur många gånger du fick säga till Johanna att hon inte borde ta bilen? Det är en gång som du sa det. Ja, så alltså det som var i den här situationen, det är ju att man blir mer påverkad
i en sån här situation som man uppfattar som väldigt tragiskt med små barn involverade, och att min uppfattning blir att hon är inte beslutsmässig i det här. Hur många gånger jag sa det till henne, det vågar jag inte ha en uppfattning om, men jag vet att jag var väldigt tydlig med att försöka kommunicera det med henne och den omgivning som fanns där, att det var inte lämpligt. Så om jag sa det 2 gånger eller 1 gång eller 3 gånger, det minns jag inte. Ja, tack. Jag vill prata med Amanda Ikes. Ja, tack. Jag tänkte på det här nätet som du berättade om nu. Du baserade att det var konstigt för att du själv är fiskare, förstod jag dig rätt så? Nej, men jag reagerade på det rent känslomässigt utifrån att jag tyckte att det där lät konstigt. Och vad var din tanke då, att han skulle ha åkt ut kort eller långt, eller du sa någonting, det var en stor sjö? Hur tänkte du? Jag tänkte bara att man lägger inte nät själv sent på kvällen. Mm. Finns det olika sorters nät? Om man ska lägga ett stort fiskenät eller om man ska lägga ett litet betesnät? Har du någon sån erfarenhet? Ja, absolut. Ja. Och finns det då skillnad i hur långt ut man åker på sjön? Det beror på. Jag är inte bekant med Hjälmaren som fiskare. Nej. Var de lägger näten i Hjälmaren och vilka typ av nät de har där, det kan jag liksom inte svara på. Nej. Och vilken allmänt när det gäller ett nät som är 20 meter långt och kanske 3 meter högt, det är väl det jag har erfarenhet av. Jag har ingen aning om vad han fiskade med. Nej, och du vet inte vad det var frågan om just den här kvällen heller då? Nej, inte vad han skulle ut och fiska, men rent allmänt så, ja. Och det här med att han skulle ut och fiska, är det något du minns att hustrun skulle ha sagt? Ja. Okej. Okay. Ja, när jag frågar för att det står i förhöret med polisen, så pratar du bara om det här nätet. Inte att han skulle ut och fiska. Är det något du minns idag men inte då? Advokaten vill veta om det sa så att han skulle fiska eller bara sa så att han skulle lägga ut nät. Antar jag. Vad är skillnaden? Ja, om man ska ut och fiska, om man bara lägger ut ett betesnät så fiskar man väl inte? Nej, alltså det, lägga nät för mig är ju att fiska då, oavsett om man lägger ett stort nät eller ett betesnät. Okej, så det är det du menar? Ja. Ja. Att lägga nät, då fiskar man, det är så du menar. Och din tanke var att det är olämpligt att ge sig ut på en stor sjö sent på kvällen. Ja, och ensam och lägga nät. Ja. Och du nämnde ju här själv att det hade varit alkohol inblandat. Hur påverkar det bedömningen om man gör lämpliga saker, omdömesförmågan? Ja, rent allmänt så blir man ju påverkad av alkohol, oavsett om det gäller fiske eller att köra bil eller vad det nu är. Mm. Du sa att du förstod att rättsmedicin skulle bli inkopplad, så du gjorde ingen närmare undersökning. Men vad kan du ändå säga av det du såg av kroppen som du inte redan har nämnt? Nej, alltså det var ju, jag kan inte säga riktigt mer än det jag redan har nämnt, kände jag, att det var en avliden person som låg 50 meter från strandkanten och inte visade några som helst livstecken. Och nej. Inga synbara skador. Och nej. Sen sa du här idag att du uppfattade att han hade varit avliden 12-24 timmar. Gjorde du någon mätning? Nej, jag är inte rättsmedicinare. Det är inte min roll det där. Alltså, utan det är bara utifrån min erfarenhet att det här är en person som har inte så att säga varit döden längre. Det är väldigt olika det där med om man har legat i vatten eller inte och temperaturer och sådana saker. Men det här var ju en person som inte har varit döden längre tid, det vill säga med någon förruttnelse och sånt. Men ändå så att säga i färg och i temperatur på kroppen så att säga var uppenbarligen avliden sedan ett antal timmar tillbaka, men inte en längre tid. Nej. Minns du vad du sa när du hördes av polisen om
din uppfattning om tiden? Nej. Nej, för då är det på sidan 105 att det var i minst 8 timmar. Tänker det är lite skillnad mellan 12 och 24 och 8. Det där är ju... Alltså att jag som icke-rättsmedicinare ska säga... Liksom, det här var en person som varit avliden ett antal timmar. Mm. Det var ingen tvekan om att personen i fråga var avliden. Man säger så när man tittar på färgen, temperaturen på kroppen. Nej, det har jag förstått. Men det var mer... vad du uppskattade i tid, men det var just en uppskattning då, så du vet inte. Nej men alltså jag kan inte säga att personen har varit död i 10 eller 20 timmar eller något sånt, utan den kunskapen har inte jag. Men att utifrån min erfarenhet, utifrån att jag har handskats med väldigt många dödsfall, även om det är väldigt få drunkningsolyckor, så är det här en person som inte har legat länge, men som garanterat har varit död ett antal timmar. Mm. Men det blir så vagt. Mm. Sen har du beskrivit att hustrun hade någon bekant, men att du sa att du inte minns riktigt den här anhöriga. Jag minns inte rollen och jag minns inte riktigt åldern, men det var ju en bestämt för mig att det var en kvinna som möjligt. Ja, det är vad jag kommer ihåg. Ja, minns du hur hon var till sättet? Nej, jag kan inte säga att jag minns något avvikande. Nej. Nej, för det finns i journalanteckning med dig där du har beskrivit att de båda vuxna var chockade. Ja. Är det något du minns idag? Nej, alltså det var väl i så fall, om det står så var det väl naturligt. Jag hade mer fokus på hustrun. Mm. Men ingenting förutom det här med nätet som du tyckte var konstigt i den här händelsen. Kan vi sammanfatta det så? Ja. Mm. Jag tror det uttrycktes som att det var inget skumt. Hur då? Att du har sagt att det var ingenting som var skumt. Är det något du minns? Om att det skumt, att det var liksom ett konstigt att jag skulle ha... Nej, men alltså jag hade inga känslan av att det skulle ha begåtts något brott eller så. Det var inga konstigheter och polisen skulle ta ärendet, så det var ju klart. Mm. Och vad tänker du om platsen där han hade hittats då? Hur har du någon egen teori? Nej. Vinden var ju inne mot land, så att det var väl inget konstigt om man hade gått ut med en båt och i så fall och ramlat i och drivit i land. Mm. Såg du den här båten? Det kommer jag inte ihåg. Jag tror inte jag såg någon. Nej. Och vad tänker du om man hade varit ute i en båt? Och vad skulle kunna hänt som gjorde att han hamnade i vattnet? Och vad tänker du? Ja, alltså det som i så fall är det vanliga, att man ramlar i. Mm. Hade det varit, är det en möjlig förklaring? Så jag vet inte riktigt om det. Nej, det här är ju en hypotes. Det är dina tankar, det är du som alltså, har varit på platsen. Alltså jag har faktiskt inga funderingar över det. Nej, men det skulle kunna varit så, det vanliga, att man ramlar i från båten. Det är det som brukar hända om man går ut med en båt och drunknar. Och det kunde vara så i det här fallet.
naturligtvis. Jag har ingen aning. Nej, jag vill bara veta om du tycker att det är en möjlighet. Ja, men absolut. Det är klart att det är en möjlighet. Mm. Ja. Ja, tack. Får jag fråga här nu? Vi ska inte fördjupa oss i den där frågan om man alltid fiskar när man lägger ut nät. Men man kan ju fiska på andra sätt än genom att använda nät. Men jag fick intrycket av att det här med lägga ut nät, det var ett ord som hustrun använde. Det är ingenting som du har liksom kommit upp i ditt huvud. Jag kommer inte ihåg hur du formulerade det riktigt, men det sades i alla fall i samtalet där. Jo, men alltså det var inte ordet fiska som sades och du liksom... Nej, men alltså, att det skulle läggas nät, det är jag helt säker på att det sades. Okej. Okay. Mm. Jag har en ytterligare fråga. Bara, du kanske redan har svarat på det här egentligen när du säger att hustrun var adekvat chockad. Men var det någonting som var konstigt tycker du förutom att hon tänkte köra bil? Med hennes sätt att vara? Jag tyckte inte att det var något konstigt och jag tyckte inte heller att det var konstigt att hon ville sätta sig i bilen och åka därifrån egentligen. För att jag tänkte att det gör hon för att hon är chockad. Mm. Okej, ja, tack, då har jag förstått. Sen var det en sak jag inte förstod riktigt här. Du berättar ju att du inte såg någon skumbildning i munnen. Eller hur? Och så sa du, om jag minns rätt, att de här drunkningsfallen, 3 stycken, uppskattade du till som du hade varit på. Så hade du inte på något av dem, vid något av de fallen hade du sett skumbildning. Mm. Nej. Men sen sa du någonting på Åklans fråga att du vet ju att skumbildning har med drunkning att göra. På vad sätt har det med drunkning att göra då? Nu kan jag inte riktigt patologin bakom det där, men att du får väl någon form av ett, ja, jag får nästan rätt medicinerna, men om det är en liknelse vid ett lungödem eller att du får det här bubblet. Så hade det varit, det jag kan säga säkert i alla fall, att hade det varit väldigt mycket bubblor vid munnen eller skum vid munnen, då hade jag nog ändå noterat det i min journalanteckning. Jag har inte... Jo, nej, men det förstod jag att du hade den uppfattningen, men vad... Liksom är det vanligt eller ovanligt när man drunknar, om jag säger så då? Jag har ingen uppfattning. Jag är inte rättsmedicinare. Okej. Ytterligare fråga.